Hej hej! Nu tänkte jag att vi ska prata här dels om lite grundläggande navigation i mobilen, men också lite vanliga uttryck och så som jag kommer använda lite återkommande i de här videorna. Om vi börjar med den allmänna navigationen så har vi redan varit inne här på att man kan tända skärmen genom att antingen klicka på av- och på-knappen eller att klicka på hem-knappen om man har en sån knapp som ligger då under skärmen. Det som händer då är att man kommer komma till en låsskärm. En låsskärm kan se ut på lite olika sätt. Ni ser några exempel här på skärmen. Men syftet med den här låsskärmen är att just låsa telefonen. Att man hindrar dels att saker händer av misstag när den ligger i en ficka eller väska eller så. Men också för att hindra andra människor för att komma in i eran telefon. Så på låsskärmen så har man också oftast någon form utav lås för att hindra andra att komma in i telefonen. Det här kan vara då antingen en PIN-kod eller ett lösenord. Men det kan också vara fingeravtryck eller att man har ansiktsigenkänning eller så. Om man har just fingeravtryck eller ansiktsigenkänning så är det inte säkert ens att man ser den här låsskärmen, utan då kan man ibland bara hoppa direkt förbi den. Låsskärmen gör annars inte särskilt mycket. Man kan öppna kameran snabbt härifrån. Det gör man genom att dra åt sidan så här på en iPhone. Eller dra från bilder på en kamera som finns på skärmen om man har en Android. Alternativt dubbelklicka på av- och på-knappen. Så kommer man enkelt kunna starta en kamera då utan att man först behöver hålla på med koder och grejer och sånt. Om det är någonting som händer som man absolut vill fånga på bild. Om man kommit förbi låsskärmen så kommer man sen till hemskärmen. Eller rättare sagt hemskärmarna. Här kan man få dra med fingret åt sidan för att se flera olika skärmar här. Och det som ryms på de här skärmarna, det är då appar som vi har i telefonen. Har ni en Android kan det också här ligga lite andra saker i stil med klockor och väder till exempel. Eller en sökruta för Google och lite sådana saker. De här skärmarna finns för att ni då enkelt ska kunna hitta och starta de apparna som ni har i telefonen. Har ni en iPhone så är det faktiskt så att alla appar ligger här. Har ni en Android så är det inte så att alla appar nödvändigtvis ligger på era hemskärmar. Utan där kan man behöva öppna då ytterligare en skärm för att komma åt alla era appar. Det gör ni genom att dra uppåt på skärmen. Alternativt klicka på en ikon ni har på skärmen där det står appar eller program. Och då kommer ni komma till en skärm som då rymmer alla appar som ni har. Tanken med det på en Android då, det är att man på sina hemskärmar ska lägga ut de appar man använder mest och lättast vill kunna öppna. Och sen har man den här andra programvin eller appvin för att hitta resten av sina appar. Om ni inte riktigt vet vad en app är för någonting så har jag spelat in en video om det också. Så den kan ni kolla på om ni är osäkra, som sagt. För att navigera på vår telefon så gör vi det mestadels genom att klicka på skärmen. Och här finns det tre olika sätt att klicka på, vilket kan vara väldigt bra att känna till. Standardklicket som man gör, det gör vi genom att bara enkelt precis nudda skärmen. Alltså inte klicka hårt och inte klicka länge, utan bara precis nudda. Skärmen reagerar nämligen på den lilla elektriska spänningen som sker mellan skärmen och fingret, och inte på fysiskt tryck. Därför vill ni klicka bara enkelt och kort i nästan alla fall. Anledningen till det är att man kan göra andra saker på telefonen genom att klicka på andra sätt. Om man klickar länge på någonting så är det ofta så att det dyker upp lite nya menyer och så. Där man kan göra fler saker med det som man klickar på. Och det är därför då som det helt enkelt kan bli fel om ni klickar länge när ni menar att klicka kort. För att då kommer det hända andra saker än det ni tänker er. Har ni en iPhone och även vissa androider så reagerar de dessutom på tryck, alltså på hårt man trycker. Som då i sin tur också får upp andra saker man kan göra. Så det betyder att trycka hårt, klicka länge och klicka kort är olika saker. Så det viktiga är att tänka lite på hur man klickar. Generellt kan man säga att en av de viktigaste sakerna som ni kan lära er, det är eran hemknapp. Om vi öppnar upp en app så kommer den appen täcka hela skärmen. Alltså det finns inget sätt att hitta de andra apparna vi hade på och sådär.
Och för att då komma tillbaka igen, då klickar vi på våran hemknapp. Hemknappen då, som ni ska klicka på, det är ju den knappen som ni har under skärmen. Om ni har en knapp under skärmen så är det den i mitten. Har ni inte knapp under skärmen så är det antingen den ni har i mitten längst ner på skärmen. Om ni har en Android. Det här är ju då oftast en cirkel, men det kan också vara ett litet hus. Och om ni har en nyare iPhone så har ni ingenting längst ner på skärmen, utan då drar ni istället nerifrån och upp på skärmen. Börjar utanför på själva, alltså utanför själva skärmen och drar uppåt. Så kommer ni också då göra samma sak. Alltså komma tillbaka från början igen. Så det är lite av en sån nödutgång eller panikknapp. Så har ni gått vilse och ni inte riktigt vet vad som händer, då kan ni bara klicka på hemknappen och så är ni tillbaka vid start. Så kan vi börja om igen. En annan sak som man gör ganska mycket på telefon, det är att scrolla. Och scrolla, det innebär helt enkelt att man drar på det här sättet med fingret på skärmen. Antingen nerifrån och upp eller uppifrån och ner. Och det gör man för att visa det som inte syns på skärmen just nu. Ofta är det någon form av lista eller så. Där man då, för att se det som just nu är utanför skärmen, så drar man med fingret på skärmen. Och då kan man liksom putta ut det som är på skärmen just nu. Och så kommer det som inte är på skärmen just nu synas. Det här finns inget bra ord på svenska på. Så att, scrolla är det vi får leva med, helt enkelt. Så om ni hör mig säga scrolla, då menar jag att man drar med fingret på skärmen, antingen uppåt eller neråt. Förutom det här så finns det också några symboler som är bra att känna till. Vi har det här förstoringsglaset. Ser man ett förstoringsglas, då betyder det att man kan klicka på förstoringsglaset för att få upp tangentbordet och sen kunna söka. Söka vill man ju ofta göra för att hitta saker, helt enkelt. Det kan vara att man vill söka på en specifik app man vill ladda ner, eller söka på en kontakt om man har väldigt många i sin kontaktbok. I alla de här olika fallen så använder man ett förstoringsglas för att visa just att man kan klicka där för att komma åt en sök. Och då söker man i den appen man är i för tillfället. En annan bra symbol att känna till är den här hamburgermenyn. Hamburgermenyn används för att just visa att det finns en meny där. Så klickar man på den, då kommer man få upp en lista med fler alternativ man kan göra då i den appen ni är för tillfället. Ibland så ser den inte ut så här med streck, utan den kan istället se ut så här med prickar. Många appar använder också ett sånt här fliksystem istället, som ni kommer se antingen då längst ner på skärmen eller längst upp på skärmen. Och då kan ni klicka på de här olika flikarna för att då navigera är också i olika lägen då inom samma app. Om ni har en Android så har ni också två andra knappar längst ner på skärmen. Återigen kan de här antingen vara som faktiska knappar under skärmen. De kan också vara små symboler längst ner på er skärm. Den viktigaste av dem, det är er tillbaka-knapp. Så det är den som ser ut som en liten pil eller en liten triangel. Klickar man på den så kommer det gå ett steg tillbaka. Och det skiljer sig då från hemknappen som tar er hela vägen tillbaka, medan då tillbaka-knappen tar er ett steg tillbaka. Så det är lite av en ångra-knapp så. Så den är också lite om man går vilse eller om man vill gå tillbaka till det steget man precis var. Så kan man klicka på den och då gå ett steg tillbaka. Klickar man tillräckligt många gånger på den, då kommer man komma tillbaka till ens hemskärm. Och då kommer det inte hända någonting mer när man klickar på den. Utan då är man redan så långt tillbaka man kan komma, helt enkelt. Ni har också en annan knapp där som är en liten fyrkant. Klickar ni på den så kommer ni få upp en lista med alla aktiva appar som ni har igång just nu. Där kommer varje app synas som en egen liten ruta. Tanken med det här är att ni enkelt ska kunna växla mellan olika appar. Så om ni är i en app och vill komma till en annan app, då kan ni använda den här funktionen för att då enkelt göra det bytet utan att ni behöver klicka då på hemknappen och sen hitta den appen och öppna den. Så kan ni istället bara klicka på den här lilla fyrkanten. Och då kommer ni se de appar ni senast har använt. Och så kan ni bara klicka på den ni vill växla till. Och då så hamnar man där. Samma funktion hittar ni på en iPhone genom att klicka två gånger snabbt på hemknappen. En annan sak som kan vara bra att känna till, det är att man kan klicka länge på er hemknapp. Och då kommer man öppna antingen Siri i fallet av en iPhone eller Google-assistenten om ni har en Android. Och det här är små assistenter som finns i era telefoner som kan hjälpa er med olika saker.
Det här har vi också en egen video, så vill ni veta mer om det här så kan ni hoppa till den videon då och ja, lära er lite mer om det. Så, jag hoppas ni hinner med på det här, för det här är saker som återkommer i många olika appar. Så genom att ha förstått det här och lära er det, så kommer ni också ha mycket lättare att hitta saker i de olika apparna som ni har. För nästan alla appar är uppbyggda enligt samma principer, och det här är då några av de principerna man använder då i de olika apparna. Det var det hela för den här gången. Vi syns igen i nästa video. Ha det bra. Hej hej.